Hur påverkar coronakrisen bostadsmarknaden? Min plan är, eller var, att sälja och köpa nytt. Bostadsmarknaden kan komma att påverkas ganska direkt. Dels så har vi ju fysiska begränsningar som gör att vi kanske inte kan gå på visningar för att vi sitter i karantän. Det som har hänt på börsen där våra sparpengar har raderats ut i ganska stor utsträckning, det kan ju också få psykologiska effekter. Att vi känner att vi vill hålla hårdare i plånboken, kanske inte lägga det där sista budet, eller så har vi inte ens möjlighet att lägga det där sista budet för att pengar som skulle ha gått till en bostad faktiskt har minskat i värde så pass mycket. Men på längre sikt så är det som verkligen, verkligen har betydelse för bostadsmarknaden. Det är hur svensk arbetsmarknad påverkas av det här. Vi har redan sett varsel. Vi måste vara beredda på att det kommer att, den här tvärniten som vi ser nu i svensk ekonomi, det kommer att resultera i ganska mycket högre arbetslöshet. Och ja, det är klart att personer som blir uppsagda, de försvinner ju då som potentiella köpare från marknaden. Så att vi kommer sannolikt att få en effekt på bostadspriserna som kommer att bli lägre. Å andra sidan så har vi ändå en motvikt i att vi fortfarande kommer att ha låga räntor. Riksbankens stora stimulanser kommer att pressa ner räntorna. Dessutom så har bankerna också möjlighet att göra undantag från amorteringskravet. Och allt detta är då för att underlätta för hushållen att få ihop sin boendekalkyl i de här tiderna. Men ska man sälja och köpa nytt så tycker jag att ja, men det här är ju en affär man gör på lång sikt. Det är kanske en av våra livsviktigaste affärer. Jag tycker att du ska göra det här oavsett. Du ska göra det här om du gör ett långsiktigt köp. Men det är bra att ha i bakhuvudet att priserna kommer att vara lite lägre. Å andra sidan så säljer du och köper ju på samma marknad. Men gör ett stresstest av den nya boendekalkylen. Det vill säga, du kanske inte ska ha maxbelåning i det här läget om vi kan få se ännu mer fallande bostadspriser längre fram. Skuldkvoten, det vill säga din skuld i förhållande till din inkomst, hur ser den ut? Alltså maxa inte belåningen, för det gör att du då står bättre rustad ifall vi skulle få se ett fall i bopriserna. Och sen absolut, sälj innan du köper. Då vet du också vad du har att röra dig med.